ännu en ond plan av Klart! Eller egentligen är det samma plan! Han måste vara där nere! Var är han? Det är så tyst. För tyst. Jag tycker faktiskt att det är alldeles lagom tyst. Ett terrarium! Hur känns det, flickor? Att bli inställda som ett kryp! Helt okej om man jämför med annat. Åh, hej Knut! Knut! Jag heter Knut! I generationer har ni matat min sort till era husdjur. Nu tänker jag mata er till mitt! Kom, Bubblan, så får vi den här grodan att kväka! Hörra! Har det roligt, Konrad? Konrad! Det är dess nära! Vad har du gjort med dig själv? Du ser ju hemsk ut! Varför är alla så avis på hur fett jag är? Bered dig på en ordentlig närkamp! Muskeln! Ho! Ännu en stor seger för Klart! Lägg av! Jag är för stor för att flyga! Muttran! Håll ut! Jag hämtar hjälp! Muskelmaximerare! Köp din muskelmaximerare här! Biffen! Mina syror behöver hjälp! Du är en superhjälte! Kom igen, vi drar! Wow! Nej! Jag är ingen riktig superhjälte. Va? Nej, jag är bara företagsmaskoten som säljer muskelmaximerare. Så, ja, det är dags för lunch! Nej! Men jag gjorde ju allt det här för att se ut som du! Du ljög för mig! Du biffar inte till det för hälsan eller kärleken till den! Jag vet, förlåt mig. Jag trodde att jag skulle se ut som en bättre superhjälte om jag biffade till mig. Jag förstår. Jag jobbar med mina egna problem, jag med. Vad gör jag nu? Mina syror är i fara och jag kan inte rädda dem när jag är för vuxen gödkalv. Jag är inte byggt för det. Ja du, jag kan bara komma på en person som kan träna dig i sämre form. Hallå! Där är min brorsa Sandeep. Han äger andra halvan av godgymmet. Den goda delen. Ja, jag gillar allt gott. Okej, nu får vi dig ur form. Så bra, vi gör någonting idag. Dagen lång, hör samma sång. Så tycker jag det hållas gång på gång och gång. Allt jag kan se i alla som ser mig sig. Som är all over the place. Jag gjorde det. Jag är en mirakelmakare. Jag är redo att rädda mina syrror! Seriöst alltså? Så, jag tror vi måste slänga in lite motion! Det här är en god revansch! Det här också, Knottran! Jag heter Ut! Ja, kom igen! Sluta förstöra mina planer! Ja, det här är fruktansvärt! Jag har aldrig sett en sån här syfte i hela mitt liv! Aj, kom i fruktansvärt! Klicka på prenumerera-knappen så att du aldrig missar en Cartoon Network-video.